Hej allesammans och välkomna till en ny vlogg. Och det här är inget mindre än en flyttvlogg. Som ni kanske vet för det här laget, nu ser det ut som att ni kommer ramla ner, jag blir rädd. Som ni kanske vet för det här laget så ska jag om några dagar i inspelande stund flytta. Och var ska vi flytta då? Jo, vi ska flytta tillbaka till Kalmar, jag och Fredrik. Och vi har köpt vår egen lägenhet. Igår, måndag den 28 mars, det är den 29 mars när jag spelar in den här vloggen, så gick köpet igenom. Min mamma fick, hon var och skrev på den, hon har fått en fullmakt, fick nycklarna och hon var och såg lägenheten för första gången. Vi har inte heller sett lägenheten, vi köpte den helt i blindo. So stupid. Och det var jättefint. Vi videofilmade lite, vi har mätt lite, vi har gjort massa. Och nu känns den ångesten jag har haft sista veckorna är inte borta, för det är mycket jobb kvar, men den är väldigt väldigt långt bort just nu i alla fall. Och idag är det tisdag, sent ikväll efter att jag har avslutat vloggen gott och väl, så kommer Fredrik hem från jobbet. Sedan är det onsdag, torsdag, fredag kväll kommer min låtsaspappa och min lillebror. Lördag morgon så sticker vi. Och I'm excited but I'm also scared. Det måste jag säga. Men det kommer bli bra, jag är taggad i alla fall. Det måste jag säga att jag är. Men ändå lite rädd. Om ni förstår vad jag menar. Hur som helst, jag sitter just nu, idag ska jag packa ihop mitt smink. Alltså, jag har plockat ihop väldigt, väldigt mycket. Alltså, jag hade tänkt att ha mer, mycket, mycket mer när jag, alltså vlogga mycket, mycket mer när jag har packat. Men jag har packat typ en timme där, jobbat två timmar, en timme där. Alltså, det har inte varit rimligt, jag har haft alldeles för mycket att göra. Harley har ju nyligen opererat sig. Han har opererat lite tänder och sånt, han är äntligen pigg och alert. Han ligger och sover nu, tror jag, han är någonstans. Så, men det har varit mycket liksom och det har inte varit läge. Men jag har i alla fall plockat ner allting, ni vet jag har haft grejer hela vägen här uppe. Och längst ner i skåpen och sånt där det har stått massa annat som inte är sånt som jag filmar med varje dag. Det är nedpackat redan. Och jag hade också tänkt att ni skulle få följa med lite mer. följa med lite mer än vad ni har fått helt enkelt. Men det har blivit som det har blivit. Och idag ska jag i alla fall plocka ner alla paletter, allt smink, allting. Jag har filmat som fasen sista dagarna i helgen och sånt. För att ni ska få lite content under tiden som den här veckan är liksom. Och nästa vecka när jag inte kan filma och så. Och jag har skickat in två utkast på två samarbeten. Och en är redan upp. När ni ser det här antar jag, jag vet inte riktigt. Och de blev godkända direkt igår. Så det gör mig glad att de blev godkända utan några större förändringar. Så nu kan jag äntligen plocka ner sminket och hela min studio. Så det ska jag göra idag. Men nu så sitter jag så här nämligen. Det här är en liten garderob. Vi har ett hål i våran hall där vi ska ha ett litet sånt där hänga undan väskor och skit. Det tror jag blir det. Sen har vi tittat på, vi kommer ha tvättmaskin och torktumlare, det har vi köpt och de har redan kommit till Kalmar. Men vi hämtar ut dem när vi kommer då. Men jag skulle vilja ha något sånt här då i våra badrum. Så att man kan ha lite förvaring där inne, lite extra hudvård och sånt för mig. Och så tvättmedel och sånt givetvis. Och det här är då, den här är från Ikea, Nysjö. Den här tror jag kanske att det blir, jag ska titta på lite fler. Och då blir det två sådana här då, för vi kommer ha både torktumlare och torktumlare och tvättmaskin. Förhoppningsvis så orkar jag också filma när själva flytten går. Eller jag ska filma. Vi ska få se när vi ser lägenheten för första gången. Alltså jag kan inte förstå att vi har köpt en lägenhet utan att ha varit där och tittat. Men alltså vi har köpt en lägenhet i samma område som vi bodde i förut. Alltså samma gata. Ja. Som vi bodde i tidigare, det var ju också en bostadsrätt som jag och Fredrik bodde i tidigare. Innan vi flyttade till Göteborg. Och det är samma gata, samma förening, samma allting. Så vi var inte oroliga över allt krusidull runt omkring. Utan mer för lägenheten, men den var så fin. Det är ju ett nyrenoverat kök. Badrummet är gammalt men det ska stambytas om 2 år. Och ja men du vet lite så, det spelar ingen roll, jag ska försöka att inte hetsa upp alldeles för mycket. Men I'm excited. Jag är så taggad på att få flytta nu. Så ni får följa med. För idag ska jag packa saker. Men nu ska jag först sitta och titta lite mer. Jag håller också på och tittar och mäter. Eller sätter ihop en. Alltså vi har som ett stort, en stor klädkammare. Och där ska vi ha en sån ställning med massa tjopa i. Och den håller jag på och mäter ut nu. Det är alltså det här som vi har tittat på. I olika varianter så att vi har en bra stomme i det så att det blir bra ordning. Jag tror att det kommer bli några av de här.
Men vi får se lite hur det blir. De har som ett planeringsverktyg här. Så man kan dra och sånt själv. Så jag ska nog göra det i första hand. Okej, jag fastnade jättemycket på det här på IKEA. Så här tänker jag då på ena sidan utav förrådet. Den är... Oj, nej! Nu försvann den. Snopp. Oh, den var kvar. Åh, gud! Alltså vårat rum, det här då klädkammaren, den är 390 bred. Alltså nästan 4 meter. Och de här då blir... 377, så lite utrymme liksom, om det är några skarvar och kanter och så. Och då tänker jag att jag har det här till kläder, väskor, accessoarer. Och sen har jag lite extra utrymme för typ så här, men du vet, sånt som jag kanske behöver plocka undan lite, så skitsamma. Och sen så speglar jag den här på andra sidan, så kan Fredrik ha kanske, han kanske har kläder som täcker kanske dit. Och sen kan vi ha andra saker, ytterkläder och du vet andra typ hundsaker och lalala. Här går det också att köpa bara fler såna här meshkorgar då om man vill längre upp. Men att vi sätter en klädstång på allihopa. Och sen här uppe är locken som man kanske ställer saker. Det är inte, man kan inte ställa så tunga saker, men typ täcken och kanske typ vi har lite sovsäckar och sånt som vi kanske använder en del. Okej, inte jätteofta, men ni fattar. Sånt som inte kanske behöver vara i förrådet. Och sen lite annan förvaring. Vad tror ni om det? Det här kommer vi nog inte ha hunnit beställa innan ni får den här vloggen. Så vore det kul att höra era åsikter. Har ni haft det här? Det här heter alltså Jon Axells planeringsverktyget. Nu ska jag gå och börja packa snart. Jag har inte sett tal igen. Alltså vi har varit ute och så redan idag. Jag fastnade här mycket, mycket längre än vad jag tänkte att jag skulle göra. Men nu ska jag inte sitta så mycket mer med det. Utan jag har skickat det till Fredrik nu och frågar vad han tycker. Och så ska vi... se vad han har för åsikter och sen så ska vi inte beställa det idag för att, det, alltså vi ska beställa och hämta upp i varuhus liksom i Kalmar. Men de ligger bara i, vad sa Fredrik, 48 timmar tror jag, från att de har plockat dem. Så det är lite tidigt än, det är bara tisdag och vi ska inte hämta dem först på söndag, eller möjligtvis lördag kväll. Vi får se. Jag har inte sett Harley, han ligger säkert och sover någonstans. Men jag ska väl börja packa lite, egentligen så borde jag börja städa så att det är lättare att packa. För idag ska jag packa ganska mycket saker tänkte jag. Vi får se vad det blir utav det. Jag kanske ger upp efter en timme. Vi får se. Okej, nu ska jag resa mig. Men jag var tvungen att svara på lite mejl och jag kan säga det. Jag tror att jag får spoila det. Jag tror inte att det blir någon liv. Och det är nämligen att jag precis skrivit kontrakt på att jag ska livea med Kix igen. Jag liveade ju med på Kix live med Clarence och Robin från Skanko förra året. För ett år sedan ganska precis. Och nu är jag livea med Kix igen. Jag kommer ge er all information framöver. Såklart för att ni ska kunna hänga med. Men det kommer bli så roligt. Jag älskar att jag var med Kix, jag tycker det är så roligt. Nu ska jag gå och packa. Okej, jag har plockat ner LED-lamporna som jag har framför mig, stativen, kameran, ja ni ser ju här, det är allt runt omkring. Det var så svårt att filma för att jag var tvungen att använda två, ibland tre händer och fyra fötter. Här kommer en hund! Hej mammasjärta! Hur läget? Nu ska jag plocka in allting i skåpen, innan jag liksom packar ner, alltså jag tänker packa ner mina såna här lådor här inne i skåpen, som de är i flyttlådor, men jag ska göra i ordning dem först så att de går att stänga och sånt ordentligt, nu är det bara lite instängt liksom. Och sen, lamporna det ska jag nog slänga tror jag, för jag ska inte ha dem sen. Vi får se vad det blir av det, men jag ska börja med att plocka undan lite här, jag vet inte riktigt heller om jag ska ha stativen bara lösa så här eller om jag ska ställa dem i en flyttkartong. Det är väldigt väldigt viktigt att folk är typ försiktiga, typ till exempel med den här där ringlighten är i liksom, för den är ju inte så värderad och så. Så jag ska se vad jag kommer på för bra. Det är så svårt det här med att vlogga när man, men vad är det? Hoppar du i mammas rumpa? Kom du då. Åh! Pratar vi om flytten? Ska du få flytta närmare mormor? Ja, du älskar henne. Ja. Varför vill du sitta i mitt knä, Harley? Jag ska ju plocka här, ser du. Mm, puss på dig, du. Jag puss på dig, du. Ja. Nej, men så att, jag vet inte riktigt vad det är smidigast.
vill bara, eller om jag ska packa allt det här i en resväska kanske, så att det liksom, ja, jag vet inte riktigt, jag ska tänka lite. Men jag ska i alla fall städa undan lite här nu, alltså så här ser det ut. Alltså jag ska liksom ställa allting på sin plats, sortera upp de här grejerna och allting i skåpen och sen ska jag börja lägga ner. Jag behöver trycka bort det här bordet i hörnet så att jag får mer plats här. För det är ju grejer överallt. Skräpet ska Fredrik åka med imorgon. Så bra. Jag håller på och fortfarande som alla andra vloggar lyssna på Bridgerton. Nu är jag på den sista igen. Och det är faktiskt en av mina favoriter. Så det är spännande. Så det ska jag fortsätta lyssna på medan jag plockar undan det här. Okej, jag börjar få bort lite grejer. Nu ska jag hämta lite flyttlådor. Och börja packa ner lite. Alltså jag har typ lämnat lite hår. Produkter och sånt framme. För att jag kanske ville fixa håret liksom tills det var dags. Men nu är det nog, nu blir det nog ingenting mer fixande. Så jag ska börja med att plocka ner dem. Och typ så här, så jag har ju haft min vagn. Ska vi se. Med saker och där. Jag har redan packat alla värmeverktyg och sånt. Men inte de som jag har använt eller filmat med eller så nu sista veckan. Så det ska plockas ner nu. Och jag tror också att jag plockar ner alla penslar fast. Jag skulle vilja plocka ner alla penslar ihop och jag tvättade penslar igår, jag ska se. Jag tvättade penslar ihop med er på Instagram igår, jag brukar ju hänga lite Instagram live och göra det. Och här ligger de. Jag vet inte, de är nog inte riktigt torra än. Men jag skulle vilja få bort allting från bordet så jag kanske börjar packa och så kan jag lämna den lådan öppen. Så kan jag kila ner de sista sminkpenslarna sen. Men det blir nog bra tror jag det här. Känns redan som att jag har fått mycket gjort på kort tid liksom. Jag ska ju ha med de här skåpen av den enkla anledningen, för att jag vill inte ha de här permanent, för att jag skulle behöva en till och de görs inte längre. Och men jag vill ändå ha det så att jag kan börja filma relativt fort, att jag bara kan smälla upp sminkrummet så är det färdigt. Så jag skulle ändå vilja, ja, jo men jag skulle ändå vilja ha dem med mig. Annars ska inte vi ha med så jättemycket av möblerna. Men de ska med. Nu har jag lyckats plocka bort det mesta här så att jag kunde skjuta in den här. Och nu håller jag på att slå ihop flyttlådor. Och ja, det kommer bli många flyttlådor. Min familj kommer redan vara trött på mig. Jag har också sprungit runt här och letat efter min markeringspenna. Men den hittar jag inte. Så jag får ta en, oj. Jag får ta en. Oj, vilken snygg stil jag har idag. Mm! Sexy influencer. Jag får ta en vanlig bläckpenna så länge. Smink. Ja, det var en skitdålig. Men den funkar. Sminkbord. Så att jag inte glömmer bort vad det är jag har packat. Och det är också från sminkbord. Ja, den kommer säkert fram här. Den svarta markeringspennan. För jag har ju använt den. Pretty much. Hallå hjärtat. Ska du följa med och flytta? Ska du flytta? Så är det. Fett rörigt ändå. Vet inte riktigt hur jag ska. Jag ska ju försöka att inte bära. Och jag ska försöka att inte böja mig för mycket. Oj oj. För att jag har ju haft ryggskott. Hela början av året. Som ni kanske vet. Och det känner inte jag mig så sugen på igen. Jag tror att jag börjar plocka ner sånt här. Du vet, ställer ner. Alltså man får liksom åka i de förpackningarna som de är i. Jag tror bara att det blir krångligare att plocka upp dem och ja men ni fattar, paketera om dem liksom. Så de här kommer nog att få åka i sin tillbringa, plus att de här är inte så ömtåliga. Utan de här är ju liksom det är bara liquid shadows och glitter och sånt. Jag har ju ändå tänkt det, att det mesta som är förpackat så här ska få, om de går i så här, att de ska få flytta in så där. Det där blir kanske bra, jag stannar vid. Så får vi se, alltså jag vet inte, sist när vi flyttade då gick typ ingenting sönder. Och då flyttade jag verkligen på latsidan, alltså jag gjorde så här med allt. Men nu har jag varit mycket, mycket duktigare på att organisera och du vet sånt. Och paletterna tänker jag ju virra in och sånt. I papper och så, i resväskor. Paletterna kommer jag att ta sist. Och penslarna då sist kanske, eftersom jag...
eftersom de inte är torra. Nu behöver väl inte de tekniskt sett vara i samma, men det är fint om de är det. Kommer den här gå in här? Nej. Kommer den här gå in här? Nej. Ja. Yes. Jag hade allt mitt Art Deco-smink där, för jag ska göra ett samarbete med Art Deco snart med en ny kollektion. Så himla roligt, jag älskar det märket. Så att jag var osäker på om jag skulle behöva ha det innan vi flyttade. Men det behövde jag inte, vi la det bra i tiden. Så det är lite längre fram sen. Så, ja. Jag vill egentligen inte ha de här skåpen kvar, för jag gillar ju inte det bruna trät. Men... alltså... det är så svårt det här med vad man ska ha för skåp, tycker jag. Jag har gillat den här jättemycket, den här förvaringen. Det är den bästa jag har haft hittills. Så nej, ett utav mina såna här kort är borta. Jag ska ta ner de här. Jag tänkte att jag skulle rama in mina fotobooth och sånt. Någonting nu när vi flyttar. Det här är allting från typ när vi var på Daisy-event och sånt med mina tjejer. Och det vill jag ju såklart ta hand om. Nej, men jag vet inte riktigt hur jag ska göra med skåpen. Men just nu så känns det logiska att, åh, här är alla mina lappar till, alltså alla mina namnlappar ifrån Daisy Beauty. YouTube, YouTube. Vad står det på då? Margareta Gräs, YouTube, YouTube. Ja. Ja. Fint, de ska i alla fall, de håller jag väldigt hårt i. Jag har ju en otrolig kärlek för Daisy Beauty. Jag blir helt tårögd. Sen har jag en här kartong med lite flair. Jag har ju börjat nu, den har väl kommit upp tror jag. Nej, den kommer nog nu i veckan. Jag har ett årslångt samarbete med flair också. Ni vet att jag älskar flair och har gjort jättelänge. Alltså jag använder ju, alltså bara här. När ni såg vad jag har tvättat för penslar och vilka jag har framme, så är det väldigt mycket flair. Och jag tycker att de är så himla, himla bra verkligen. Så jag har ett samarbete med dem året ut faktiskt. Nästan varje månad hela året. Och då fick jag påfyllning på lite av svamparna och sånt inför det. Det här blev ju en bra låda, de stackade ju fint. Har jag någonting mer att stacka in i den här? Jag har ett litet hål här borta. Så jag kanske snurrar er lite så ni ser vad jag gör eller? Ni hör mig bara gaggla här borta, så får ni leva med det. Men, och här är lite mer nytt smink. Vad ska jag packa ner smycket i då? De nya sakerna som jag har jag lagt i en egna lådor. Som jag vet som jag ska filma med och sånt sen. Oj då. Här är också saker som är nya. Som liksom inte har kommit längre av någon anledning. Undrar om jag kan ställa ner den här. Nej, det kunde jag inte. Jag får nog ställa den här så länge. Och nej, nu slog jag ut rhinestones. Fuck yes, hörni. Ja, ni. Åh, nu får jag äntligen prata om det. Jag har använt de här i flera veckor. Men det här är LH Cosmetics nya setting sprayer. Och jag fick de här, alltså det här är de proverna som de, deras såna här PR-prover som de får en tid för att kunna fota och göra material med och sånt. Jag fick hem en utav varje utav LH Cosmetics sprayer. Det är Onset Prep Fix Refresh och Onset Long Lasting Setting Spray. De här är svinbra! Jag älskar dessa så himla mycket, de är svinbra verkligen. Och nu får jag äntligen prata om dem, så jag ska definitivt göra någon typ av content på dem när vi har flyttat. Det blir lite dumt i tiden att allt som släpps nu. I morse till exempel så, jag gjorde det precis innan jag startade vloggen i morse, så beställde jag ju Kajas nyheter. Den videon kommer komma ganska sent då givetvis, eftersom vi är mitt i en flytt. Men så får det bara vara, vad ska jag göra åt det liksom? Jag kan inte göra så mycket åt det. Frågan är om de där små lådorna går i här kanske. Vi ska se. Vi ska se. Men jag kanske kan ställa den här i alla fall. Vi ska se här hur jag gör. Ja, den här går ju perfekt här. De tar vi här. Oj, oj, skål, skål. Skål eller skål. Usch, vad kaotiskt mitt liv är. Vad jag är. Ni undrar vad ni ska tycka om mig när jag är så här rörig. Men det är it's fine, bubbisar. De här stoppar jag i. Då. Vad ska man göra? Det här är sån jag är, hörni. Jag skulle behöva sticka ner någonting där i så att inte de ligger och glippar mot varandra.
Jag ska gå på jakt och hitta någonting. Men jag fortsätter liksom att plocka här. Jag vet inte riktigt vad jag ska göra. Det som jag är lite orolig över är ju paletter. Men jag har ställt resväskor här. Och jag tänker väl att jag ska slå in alla individuellt i sånt här. Jag har köpt sånt här prasselpapper liksom. Eller om man ska säga. Packpapper liksom. Och sen i den så att det ligger tätt. Jag vet inte om det är en bra idé eller en dålig idé. Men det är det jag går på. Så får vi se. Men det här blir väl en bra. Oh, oh, oh. Det är tur att jag har massa starka karar som ska hjälpa mig att bära de här lådorna. För att en del är bra tunga alltså. Fy satan. Oh, det är varmt att packa hörni. Nu har jag tömt det ena skåpet. Det enda jag liksom gjorde egentligen var plocka i ordning kartongerna. Eller de här akryllådorna. Sätta på locken. Stapla. Lägga någonting över så att de liksom står stabilt. Och nu har jag paletter och lite mer. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra med smyckena. Jag kanske bara lägger alla i den där lilla koppen som är ner till. Och sen ställer ner den. Jag får se. Nu ska jag rulla in paletter. Och jag tänker att jag gör det i den här resväskan. Jag köpte den i London. Det är en mellanstor. Och så har jag då sånt här kräftpapper. Jag hoppas att det kommer räcka. Jag ska testa. Då tar jag alltså ett sånt här. Jag behöver då bara en pär tror jag. För det blir lite varv. Och sen så tar jag då till exempel. Här har jag då min paprograffpalett. Och sen lägger jag dem så här. Är det en jättedum idé? Nej, jag tror att det är en bra idé. Jag gör så nu så får vi se om jag ångrar mig. Eller är det bättre att bara lägga det i en flyttkartong? Så att de liksom ligger ner. Kanske är det. Svårt tycker jag. Jättemycket svårt. Då skulle jag försöka kunna lägga några lager och typ en filt eller något emellan. Jag tror kanske att jag gör så. Jag blir lite osäker på hur det blir med flytt. Jag kan ju alltid lägga kläder i och sånt i resväskorna sen. Så blir de fyllda liksom. Halli sen, vill du gå ut och kissa? Är det det du vill? Ska vi gå ut och kissa? Halle, låt oss gå då. Det är ganska kallt idag. Det är lite så här bitigt liksom. Det har varit så himla fint väder några dagar. Men jag ser att det typ har snöat sånt i Stockholm. Så det kommer säkert hit också. Men vi ska gå ut och gå en liten promenad nu. Han är någonstans. Hallå? Ja, spelar ingen roll. Han går här i alla fall. Så vi ska ta en liten promenad nu bara. Inte så länge. Klockan är också efter lunch gott och väl. Ska vi se om jag kan snurra runt. Ska vi gå över Harley? Klockan är också efter lunch gott och väl. Så jag måste laga något eller beställa något. Jag tror beställa något. För att nu håller jag på. Det är lite kaos i köket. Jag har gjort klart köket typ. Det gjorde jag i omgångar under helgen när jag filmade så mycket. Men jag har lite disk och sånt kvar. För att allting som jag har packat ner, det har jag diskat. Och nu är det alla. Och det som jag inte har packat ner, det har jag också diskat för att vi ska skänka det och då vill jag lämna det helt och rent liksom. Så alla besticken eller alla verktyg är kvar. Så det tänkte jag göra framåt kvällen sen. Och så det sista i köket packar vi nog inte ner förrän kanske torsdag. Eller så. Imorgon blir det nog lite lugnare hos oss. Fredrik ska iväg till läkaren och lite. Och Harley ska, vi ska se, ska vi byta arm så att jag inte tappar er. Fredrik ska till läkaren och Harley ska tillbaka och kolla tänderna så att allt har läkt fint den här veckan. Och det tror jag för att han verkar inte ha något besvär och han kliar inte i munnen och ingenting. Så det ska vi imorgon. Så imorgon blir det lite lugnare och då tänkte jag. Kör vi hårt på torsdagen och sen planerar vi på fredagen inför flytten på lördag. Så att jag har en tydlig plan men jag skulle vilja packa ner alla kläder idag, sminket och diska allting. Sen så är det liksom inte så mycket kvar. Sen är det bara småplock som jag i och för sig kan börja plocka ner nu. För nu hinner man ju inte använda saker så himla mycket. Men typ så här, saker som elektronik, vi har ju ett Google Home och sånt. Det får Fredrik plocka ner så att han har koll på vad som sitter vart och så. Och sen Playstationet och sånt vill vi ju säkert ha kvällstid ända tills vi flyttar. Jag kan tänka mig att Fredrik behöver koppla av lite på kvällarna nu. Innan, alltså han har ju ändå varit och jobbat hårt tills nu så att jag vill göra klart det tyngsta förutom själva flytten tills Fredrik kommer hem så att inte han behöver härja jättemycket. Så det är i alla fall planen, men känns ändå bra. Alltså jag visste att sminket skulle gå ganska smidigt att plocka ner och det gjorde det verkligen. Så att jag ska se till att plocka klart köket, sminket och mina kläder idag. Jag har packat nästan alla paletter nu. Det gick mycket smidigare än vad jag tänkte. Eller jag har, du vet, jag har haft fyra rader. Jag har en rad kvar. Men
men nu kom min mat. Jag beställde en hamburgare ifrån. Nu ska vi se om jag kommer till plats. Oj, ursäkta mig, jag ska äta mat. Sir, sir. Du får sitta här borta. För att jag ska äta mat, hitta. Det kan du inte sitta i mitt knä. Jag beställde en hamburgare ifrån Boston Burgers. Och sen så tog jag också, vi ska se här, en sån här. Åh, så gott. Det här är den veganska, eller vegetariska kanske, oklart. Det är tofu på i alla fall. Mm, såna här fyllda fries. Och sen tog jag en hamburger. Och det är deras halloumi. Supergott, så den ska jag äta nu och ta det lugnt en liten stund. Jag tog en aioli också som jag ska klabba på burgaren, för jag gillar inte deras hamburgare så mycket. Så det ska jag äta nu. Älskar för övrigt min My Molly Menti mugg. Alltså jag använder den så himla mycket. Här är det någonting som jag tänkte visa. Jag älskar de här. Det här är från Twinings, ni vet, teföretaget. Det här är deras cold infuse for water bottle. Det är typ som ett iste som du lägger bara i vatten så här och så drar det åt sig liksom. Det tar en liten stund, men det är gott att dricka direkt ändå. Det är liksom lite, lite grann. Och den är så himla god. Rekommenderar verkligen. Det gör vattnet så gott. Nu ska jag äta. Nu har jag ställt om lite här, så här ser det ut. Så här många lådor blev sminket. Sen har jag ju, där har jag liksom hudvård och smink. Hela hörnet där är smink. Så det är inte så att det är det enda tyvärr. Men, ändå riktigt bra. Jag har inte markerat de här kartongerna. Så jag ska inte bygga för dem här ordentligt, utan jag ska markera dem ordentligt sen. Men jag hittar inte min markeringspenna. Sen har jag lagt stativen och sånt där vid sidan om. Ja, men det blir bra tror jag. Riktigt bra skulle jag säga. Nu ska jag slå ihop alla kartonger och sånt och fixa och dona, städa lite liksom, plocka bort sånt. Jag bokade också en tvätttid vid klockan 8 morgon bitti. Du ser där min tvättkorg, helt överfylld, och vi har en till helt överfylld i badrummet som vi ska ta tag i. Där är våra ytterkläder. Ja, men det blir bra det här tror jag. Okej, det är några timmar senare. Jag fick svinont och nu har jag varit och nosat där det är dammigt, så nu är jag snorig. Jag fick svinont i huvudet och gick och vilade en liten stund, eller låg bara och du vet, inte satt vid någon dator och ingenting sånt. Ha lite ni här, vi har varit ute precis igen en liten sväng, bara lite precis runt kvarteret. Och sen pratade jag, videosamtalade jag med mina systrar, jag har två stycken. Och min pappa fyller 60 i maj och vi allihopa, med båda mina systrar har två barn och varsin partner. Och vi då allihopa har köpt en resa till pappa. Eller till oss allihopa och pappa, Fredrik givetvis också då. För vi ska åka i augusti till Rhodos. Och det blir jobbigt, för vi är många. Och roligt, för att vi har typ aldrig gjort någonting sånt. Eller vi har inte gjort någonting sånt, inte typ ens. Så, jättekul för pappa. Men min pappa fyller egentligen 60 år i maj. Men vi kunde inte åka i maj på grund av reasons, så vi ska åka i augusti. Men, vi måste fixa pass och sånt. Och pappa måste... Alltså, passtider är ju helt crazy just nu. Alltså, jag är så glad att jag och Erik fixade det höstas. För alltså, det finns typ inte passtider för typ november. För att alla ska få pass nu. Så, vi måste uppdatera pappas pass. Och, ja, pappa måste vara med på det. Såklart, alltså han måste ju veta om resan då innan. Och det gjorde han ju då inte innan. Så nu har vi precis suttit och berättat för min pappa att vi ska åka. Och han blev väldigt chockad och väldigt, han trodde inte alls det. Så det var jättekul. Så det har vi gjort lite. Min huvudvärk är typ borta, inte riktigt. Så att jag ska köra på lite grann här nu. Så här ser hörnet ut, jag vet inte riktigt om det såg ut så nyss. Jag ska fortsätta flytta lite mer kartonger hitåt så jag har lite mer space på de andra ytorna. Sen ska jag packa ner mer. Jag vet inte om du ser i köket. Jag vet inte om ni ser. Så står det också lite flyttkartonger. Jag tror att jag ska flytta ut dem därifrån ut hit. Så att det är lättare att packa det sista i köket. Ska också kolla om mina sminkborstar är torra. Så att jag kan packa dem. Alltså jag har en öppen här där jag kan ställa dem i. Okej, nu är jag i mitt kök. Jag börjar bli hungrig igen. Vad är klockan ens? Klockan är 17. Oj. Hallå. Klockan är 17:44. Jag vet inte, alltså Fredrik kom hem jättesent idag. Hans flyg hade blivit ombokat. Jag gick inte ut för soporna förut. Nej, det sög ju. Och nu har det blivit trött här. Alltså, Margareta, jag är så jävla trött på dig. Hör du det? Jag får lägga den här påsen i den här påsen.
Ja, i alla fall, Fredriks flyg hade blivit ombokat igår. Fredrik flyger ju, Fredrik jobbar i Storbritannien för er som inte vet det. Och, eller i England, men ibland i andra delar utav Storbritannien. Nu ska vi se, det här prasslade som fan. Åh, vad dåligt allt går. Okej, jag ställer bort den här borta, det kommer säkert mer skräp. Jag vet inte vad jag var. Jo, Fredrik jobbar i Storbritannien. Och då flyger han, och vanligtvis så flyger han, jag tror att det är från Manchester kanske. Manchester, tror jag. Oavsett i alla fall då så skulle han flyga och byta på Heathrow nu. Eller om han skulle köra till London, Heathrow liksom, och så flyga därifrån direkt hit. Kanske. Han gör lite olika. Och, så jävla dumt. Jag har ingen flyttkartong här nu eller? Okej, jag får ställa saker på bordet som jag ska packa då. Precis idag då, vi absolut inte tyckte att han skulle bli sen, så är han nu då sen. Och det är ju såklart okej, det är inte hans fel. Men jag vet inte riktigt hur jag ska göra idag. Jag tror att jag kör på så mycket jag kan. Nu fick jag jätteont i huvudet, så jag vet inte om jag pallar. Men jag kör väl på så gott jag kan och gör typ klart allting. Så kan vi ta sovmorgon imorgon, så Fredrik får vila lite efter jobbet. Sen åka med återvinning, skräp, skänkes, allt sånt där i morgon. Det är tisdag eller? Och sen, nej det är tisdag idag, onsdag blir det då. Precis, och så ska vi till veterinären med hunden. Fredrik ska till läkaren, det här har jag redan berättat tror jag. Ni vet. Oavsett då i alla fall, och sen efter det på kvällen så skulle vi kunna börja, alltså alla möbler i hela vår lägenhet sitter fast i väggarna för att våra golv är svinsniga, för de är skitgamla och skitslitna liksom. Så jag tror vi skulle klara av att leva några dagar med det. Det skulle vi kunna göra, tror jag. Men jag skulle vilja packa det hela köket idag, och då tänker ni, men ni ska ju leva i det. Alltså jag kommer inte laga någon mer mat nu. Eller kanske typ så här, du vet, steka lite, jag vet inte, korv eller du vet såhär här. Men jag kommer liksom inte laga någon mer mat, om ni förstår. Utan på sin höjd, kan jag stå där utan att ni ser något? På sin höjd då i alla fall. Bara på sin höjd steka lite korv eller koka några nudlar. Om du undrar varför Harley skällde nu, så var det någon som kom in i trapphuset. Åh, jag längtar det till våran gamla lägenhet. Det är samma dörrar som vi hade då i våran gamla lägenhet, eftersom vi flyttat samma område. Och det är branddörrar. Och det betyder att man hör inte någonting från grannarna. Alltså i alla fall inte den gamla. Jag kan inte tänka mig att det är någon skillnad. För att trapphusen ser precis likadana ut. Och trapphusen ser likadana ut. Och de är renoverade samtidigt. So I think that's fine. Jag kan inte prata. I'm so sorry. Fan vad rör jag i den här vloggen. Men det är så här att flytta alltså. Ni har väl också flyttat någon gång kanske för sig. Det är fan inte lätt. Nu ställer jag bara saker på bordet som jag ska ha, som vi ska ha med oss. Jag har ju som sagt diskat massa grejer som vi inte ska ha med oss. För att jag vill inte lämna dem. Skänka dem helt snuskiga. En del saker är väl lite smådammigt och sånt, men ingenting i alla fall skitigt. Nu är jag i skafferiet. Jag har plockat ner massa grejer, alla köksapparater och sånt som jag inte hade plockat ner. Och det enda som är kvar är glas och koppar. Och jag tänkte att Fredrik skulle få göra det. För att snöar det. Skojar du eller? Lägg av, det har varit vår i flera veckor. Och nu samma vecka som vi ska flytta så börjar det snöa. Vilket jävla skämt. Hoppas att det hinner gå över till på fredag, men nej men Fredrik ska få gå igenom glas och koppar, för att han bryr sig mer än vad jag gör. Jag dricker ju det som finns, ja. Jag dricker ju nästan ur såna här muggar alltid. Cause I like that. Men det går bra alltså. Svårt att vlogga samtidigt som man gör saker, tycker jag. Men just nu så håller jag på att packa ner skafferiet, och jag ska rensa. Allt som är öppet eller nästan slut och sånt, det kommer vi slänga. Hade jag, alltså det är ju så kort tid sedan vi köpte lägenheten, du vet, det är bara en månad. Inte ens en månad, frågetecken. Jo, en månad va. Sen vi köpte lägenheten.
Så vi har försökt äta ur skafferiet sånt, men det har vi ju inte hunnit såklart. Så vi hade inte planerat för att flytta så här liksom. Utan det blev ju relativt snabbt liksom, eller vad man ska säga. Så jag har inte hunnit äta ut så mycket som jag kan. Jag ska också göra en stor låda till min syster om de kan ta med. Men de är ju veganer eller vegetarianer just nu kanske. Så de äter ju inte några djurgrejer, men jag har mycket typ så här öppen pasta och sånt. Det kan de ju ta hem till kidsen. Yeah, I don't know. I'm sure they'll eat it. Men det känns ju himla dumt att släppa massa halvöppet över halva staden, över halva Sverige. Behöver en ny kartong? Så här ser det förresten ut här nu. Jag har ändrat, jag har skruvat det stod ett bord här innan ju. Att jag ska snurra er. Här är den som jag håller på med. Här står det nu kartongen. De här som är överst här, det är skänka. Ställa grejer i saker hela tiden. Så där gjorde jag det. Och det här bordet som är där, det snurrade jag ihop. Alltså det är bara, man skruvar bara av benen. Så det gjorde jag, satt ihop och tejpade ihop dem. De får Fredrik skänka imorgon också. Jag orkar inte hålla på. Men ja, det blir bra tror jag. Jag har inte så många flyttkartonger. Så nu blir det mest rensa ut det sista som ska skänkas och det. Så Fredrik kan åka en sväng imorgon. Och så diska där. Sen, jag tänkte att jag skulle bli klar med skafferiet. Sen så måste jag bry mig någonting utav mat. Kanske hittar jag någonting här i och laga. Annars så får jag väl beställa igen då. Det är okej. Men jag hade helst inte gjort det. Så här är alla verktygen som jag fortfarande ska diska då. Där är olja som jag hällde ut från fritösen. Hej på er. Jag håller på och springer runt och gör lite småsaker nu. Jag tänker att jag fortsätter vlogga lite mer imorgon. När jag fortsätter att packa. Nu ska vi inte göra så jättemycket mer idag. Jag ska springa runt och du vet här. Slänga lite skräp och lite så. Och sen ska vi sätta oss i soffan. Klockan är 8 nu. Harley bor uppe på flyttkartongerna. Gud vad kallt det är ute nu. Shit alltså. Det ska bli vintern, jag är så trött på det. Jag tror det skulle bli varmt nu. Men jag fortsätter att vlogga lite mer imorgon. God morgon på er. Jag är nere i tvättstugan och tvättar. Klockan är kanske 10 snart. Jag har varit uppe några timmar. Det har Fredrik och Harley också. Fredrik kom hem vid... ja, 12:30 tror jag. Och sen försökte jag somna direkt. Jag bara, gud låt mig vara, annars kommer jag aldrig orka imorgon. Så vi gick bara och la oss direkt. Kan jag sätta er här eller? Så kan jag göra saker samtidigt, yes. Så vi gick och la oss direkt. Men vi somnade ju då inte förrän klockan typ 1. Kanske lite senare till och med. Så det var väl tröttsamt. Alltså, det är väl inte svinsent. Det var väl mest att jag hade tid vid 7:30 då och började tvätta. Det här är torktumling. Alltså jag är inte, jag skulle aldrig hänga upp en sock liksom. Jag vet att det är jättemånga som brukar bli provocerade när man tvättar kläder och bara, men du kan inte torktumla. Jag bara, det blir klart som fan jag kan torktumla. Är du galen? Är det enda som inte jag torktumlar är typ, alltså riktiga kläder. Alla mjukkläder typ som, ja kanske inte mina skims men, men allting liksom så. Allt det hänger ju upp, men kläder och sånt, men inte underkläder, handdukar, sängkläder, you name it, alltså allt torktumlas. Cause I don't have time for this, inte BH givetvis. It's not good for them. Så är det, men jag hoppas att ni taggade, ni får följa med lite grann. Fredrik är och hämtar våran bil nu och skulle handla något också, kom inte ihåg vad det var ens. Harley ligger upp och sover i solen för idag. Nu är jag nere i tvättstugan och det ligger precis under vår lägenhet. Idag är det fint väder. Igår snöade det ju, alltså inte för att det inte är fint kanske, men jag behöver tvätta de här kläderna med. Jag tog på mig samma kläder som jag hade igår. Jag lyxade till det med fräscha underkläder. Sen ska jag slänga in dem i tvätten också sen. När jag har tvättat mina andra mjukisbyxor. För att... I don't have time for grown up clothes. Fan vad mycket små plutter var den här där. Hallå. Så. Nu ska vi köra igång den. Ni får hänga med lite mer idag. Jag håller på diska nu. Fredrik håller på att bära ut. Han ska åka en sväng till tippen. Innan han ska på lite ärenden idag. Harley ska tillbaka till veterinär idag. Han sitter nära borta i solen. Var otippat. Eller hur Fredrik? Ja. Nej, han ska till veterinären sen, Husse och Fredrik och så. Men nu ska vi plocka ut i bilen. Så, jag har gjort det här. Det här är det här förrådet som Fredrik är i nu. Där, jag har bara släckt in skräp i 2 veckors tid när han har varit borta.
Så he's gonna have stuff to do, helt klart. Men nu ska jag fortsätta och diska, för det ska bara ut där. Jag orkar inte hjälpa till, jag hjälper till om han. Jag har ju ändå bärt runt och packat här i flera dagar. Och Fredrik har varit iväg och jobbat, så att nu får han bära på egen hand. Vet ni, men det blir bra. Vi tog ner gardinerna här också, för de skulle vi inte ha kvar. Jag älskar att vi har, det här är det roligaste. Vi har halloweenpyntet kvar fortfarande. Det måste vi ta ut innan vi flyttar. Fredrik, vi måste ta bort halloweenpyntet på fönstret innan vi åker. Ja. Så är det. Så nu ska jag diska klart det sista. Jag är typ klar. Jag har bara några saker kvar. Och sen ska jag slänga några saker till i skänkeslådan av det som jag har diskat. Det var inte så mycket. Det var mest saker vi skulle ha kvar. Och sen så vet jag inte riktigt vad det blir. Men det blir nog bra. Okej, färdig diskat, det var bara det här. Vi hittade lite flaskor och sånt som vi ska diska ur, för det ska vi ha med oss packa. Det här är då allting som blev för köket. Och sen är det en låda där ute som jag bar ut. Fredrik har, han syns nog där ute. Han har fyllt hela bilen där, vi har en sån liten bil vi. Och, eller liten liten, men så det är kökssituationen. Sen är det då tomt överallt förutom sånt som inte ska med. Och städskåpet, eller vad heter det? Under vasken inte heller gjort. Jag ska gå igenom alla rengöringsmedel och sånt så pappa har kvar, för han ska flyttstäda vår lägenhet. Hej! Hej! Jag har genomgång. Mm. Mikron ska inte heller med. Oh, vad ska vi göra med mikron? Den behöver vi nog ha kvar till vi flyttar dock. Ska fråga om någon behöver den. För att i vårt nya kök så sitter det fast en mikro. Hej! Varför ligger du inte och sover i solen? För husse hemma. Ja, så att köket blev ju bra i alla fall. Det var ju skönt att det är gjort, men Fredrik får gå ut och plocka ut de där halloween klicklapparna sen. Hej, Holidini. Hur gullig du är. Ja. Och sen då, sen ska jag åka iväg och köra iväg det nu. Hallen är typ tom, det är bara hundburen och det där som egentligen är i bilen. Sen är det då, det här blev det då sminket, jag har ställt lite här. Resväskorna är tomma fortfarande. Jag vet inte riktigt vad jag ska lägga i dem, men ja, nu sprang han till solen. Men någonting ska vara i resväskorna så att vi inte flyttar dem tomma. Sen har vi lite här. Sminket i hörnet. Och sen har vi det här hörnet. Och det är egentligen typ allting. Och det är alla lådor vi har. Köksbordet som ska inte med, de är helt sönder, faller sönder. Vi har med flit inte köpt någon ny liksom. Och sen har vi några lådor, tre stycken där borta i hörnet. Det kommer bli så bra. Nu ska jag inte riktigt, Fredrik ska få åka iväg så jag ska se vad han vill. Och sen så kommer det nog bli bra. Nu är jag här inne i vårt sovrum. Och jag håller på att plocka ur Fredriks garderob. Alltså hans grejer var lite oorganiserat från början. Så jag tar bara av allting och slänger i en sån här stor säck. Han har också redan typ, alltså han har ju haft en sån här stor byrå som ni står på just nu. Och den har redan tömt ut klart, men den här hann han inte med eller något sist, så det håller vi på att packa ner nu, eller jag, Fredrik är iväg, han är i köket för. Så allting åker bara ner, alltså det är ju inte så många dagar som det ska ligga nedtryckt, så just kläder alltså, jag slänger bara ner det. Och jag rensar inte min garderob någonting. För det är inte så länge sedan jag gjorde det. Och mycket blir inte använt. Inte för att jag inte gillar, utan för att jag haft så lite garderobspace. Alltså jag har ju visat det förut. Alltså nu är det rörigt då för att jag har slängt ut och i lite. Men jag har ju haft de här två. Och that's it liksom. Och nu kommer jag ha mycket mer plats. Så då ska jag ta med allting. Kanske rensa lite när jag lägger upp det och så. Så att det blir nog bra. Tror jag. Hallisen ligger här och... Nej. För en minut sen så låg han här med sin boll och solade. But he's gone now. He's gone. Det är jättevarmt i solen idag. Svinkallt ute i morse, men jättevarmt i solen. Så det blir bra. Jag ska också gå ner. Det är några minuter kvar på tvättmaskinen. Jag har varit ner och hängt några maskiner, gjort lite saker. Jag har också beställt lunch för övrigt. 11.39, 11.45 ska jag gå ner. Så jag ska packa ner de här sista. Och sen går ner till tvättstugan igen. Innan maten. Nu har vi beställt lite lunch. Nej, nej, nej. Hoppa ner. Blup, blup. Vi har beställt lite lunch från Taco Bar. Fredrik tog soft tacos och jag tog quesadillas. Are you excited? Okay. Oj, vad suddig du är. Wow. Så nu ska vi sätta oss och äta en liten stund innan vi fortsätter.
Hej på er, jag märker att jag börjar bli lite trött av den här flytten nu. Jag fick ont i huvudet igen efter maten. Men nu mår jag lite bättre igen, jag satt i soffan och bara tog det lite lugnt. Jag har fortsatt tvätta de sista maskinerna i nu. Jag tror att jag ska ta sängkläderna från sängen också. För att om jag tvättar det idag, eller det här kanske. Om jag tvättar det idag, då kan jag, då kan vi ha dem. Sängkläderna första nätterna i lägenheten. Alltså det är onsdag idag, vi flyttar på lördag. Och så kan det vara till vi har fått in tvättmaskiner och sånt. Lite senare i veckan tror jag. Jag har packat nu precis 2 stycken av mina resväskor med kläder från min hutsch, eller från den här. Och det är tomt nu. Så nu ska jag ta sopsäckar tror jag, resten. Så det är inte så gött att bära sopsäckar, men vad fan ska jag göra kläderna då? Vad fan bryr sig? Jag skulle också bära, eller tvätta rent mig tänkte jag säga. Det kommer ändå bli lite annat smutstvätt, så jag skiter i det. Jag byter om, jag ska gå och duscha ikväll och byter om ikväll tror jag. Orkar inte. Alltså klockan går ganska fort nu, nu är klockan 2 typ eller någonting. Och Fredrik är ute och bara kissar voven lite. Så trött. Snart är det här över hörni. Alltså jag kan inte säga nog hur glad jag är att det här snart är över. I have to say that. Men nu hörni så har vi typ gjort det vi ska för idag. Vi ska bädda i lite rent än så. Och jag ska lägga ner de sista kläderna som jag håller på med här nu. Men annars är vi typ färdiga för idag. Och lägenheten är mer eller mindre ihopplockad. Jag vet att det här inte var världens roligaste vlogg. Men ni vill ha lite flyttvlogg. Och det blir lite kaotiskt när vi har så mycket att göra. Så här ser vårt vardagsrum ut just nu. Vi ska ändå leva i det några dagar till. Så att vi kan inte plocka ner exakt allting. Så jag ska plocka ner min dator sen tänkte jag. Men jag gör nog det imorgon skulle jag gissa. För att jag skulle behöva redigera lite kväll och sådär, så får vi se. Men tack för att ni hängde med, jag hoppas att ni tyckte det var kul. Vill du säga då Fredrik? Ja! Ja! Mm. Hejdå! Jag tänker att ni får fylla med igen när flyttlasset går helt enkelt. Så ses vi snart, puss och kram, hejdå!